Ankarlänkar kallas länkar som går till innehåll som ligger på samma sida. Till exempel som denna enkla innehållsförteckning. När jag klickar på del 1 så hamnar jag på just det här stycket, del 1. Men det ligger liksom allt på samma sida. Om jag klickar på 2 så hamnar jag på 2. Och så finns det också en tillbaka här. Del 3, också en tillbaka. Som funkar ungefär samma som att klicka bakåt till webbläsaren. Jag ska visa hur vi lägger in en ankarlänk även här i del 4. Och för det behöver vi komma åt HTML. Alltså den kod som ligger bakom sidan. Eftersom Canvas inte har en inbyggd funktion för att hantera ankarlänkar rakt av. Jag klickar på redigera. Och sen behöver vi lägga till ett så kallat ankare då i del 4. Och det gör man enklast vid rubriken här. Och för att jag ska kunna hitta det här i HTML så lägger jag till någonting som är lätt att söka upp. Till exempel 3Z. Det förekommer inte någon annanstans i texten, så därför vet jag att det är lätt för mig att hitta. För när vi växlar till HTML-läget här med de här symbolerna så är det en väldig massa kod. Och det är just den som kan vara svår att hitta. Så om jag trycker Ctrl F så får jag fram en sökruta. Så kan jag söka efter mina 3Z. Och då får jag fram dem där. Så nu är jag på rätt ställe och då kan jag radera de här 3Z igen. Då behövs inte de mer. Men det är här, precis här där det står H2. Det är alltså header 2. Det betyder rubriksättning 2. Om vi klickar oss inom klamrarna efter H2, trycker på mellanslag och skriver id är lika med citattecken och sen skriver jag del 4. Man kan skriva vad som helst i det här namnet. Men för enkelhetens skull så kallar jag det för del 4. Så, då har vi gjort en ankare här för den här del 4. Nu är det färdigt. Sen behövde vi ju gå upp till innehållsförteckningen och lägga in en länk här. Och då gör jag kan göra samma sak igen, att jag lägger till någonting som är lätt sökbart. Eller så kan jag chansa att gå in i HTML-läget och se om jag kan hitta den. Här är den då. Ni ser att framtidens lärande här, ett ä, det gör den om till en annan kod för att det ska funka globalt som tecken. Så det här är ju typiskt HTML. Så det kan vara lite jobbigt att förstå sig på. Men här så lägger jag till klammer som går åt det hållet och ett A. Och sen skriver jag href är lika med. Och sen är det viktigt att ha ett staket. För det är länken till ankaret. Ankaret kallade jag för del 4. Och sen ska vi ha slutklammer där på det sättet. Nu ser det ju likadant ut som de andra här. Men jag måste också ha en slutklammer på det här med att det ska vara en länk som det här betyder anchor A1 här. Och då måste jag lägga in det på slutet efter den här texten. Så då lägger jag klammer, snedstreck A och slutklammer. Så, sen hoppar den lite grann här. Det gör ingenting, man kan hoppa in med den, men det har ingen som helst betydelse om det funkar eller inte. Så, för att testa det här så behöver jag då spara. Så då klickar jag spara. Och sen ser jag om den här funkar nu. Ja, den hoppar rakt ner till del 4. Nu finns det ingen tillbaka här. Behöver jag inte alltid göra det i och med att tillbaka-knappen funkar. Men om jag vill lägga till en sån tillbaka, då går jag in i redigera. Och sen tar jag mig till HTML-läget igen. Och sen ser jag till att stå allra längst ner. Och i och med att det här tillbaka inte är ett
det ska inte vara en rubrik utan en paragraf kallas det för. Så börjar jag med ett P. Och sen så gör vi ett A igen för ankare. Och sen skriver vi HRF är lika med. Och sen så måste vi veta vad ankaret högst upp heter. Och jag ser här att jag har döpt den till. Här är del 3 tillbaka. Så jag kan egentligen bara kopiera det här. Jag skriver upp. Slutklammer och sen tillbaka. Och sen behöver vi slutdelen av ankaret. Och sen behöver vi slutdelen av, av paragrafen också. Så här är hela alltet för att gå tillbaka. Men var fick jag det här uppifrån då? Jo, det har jag lagt in redan innan att allra högst upp där paragrafen börjar. Där den första texten börjar. Där har jag lagt in id är lika med upp. För det såg ut så här innan. Bara så. Och då la jag in id är lika med upp. Här skulle jag kunna skriva något helt annat. Till exempel topp eller meny. Bara du följer samma namn. Och det ska vara då de här namnen, id. Namnen ska få inte innehålla någon mellanslag eller konstiga tecken. Så, då går vi tillbaka och sen sparar vi alltihopa och sen ser vi om det funkar. Där går vi upp och ner och sen så del 4 också. Och där la vi in den här tillbaka som hoppar högst upp i den första paragraftexten. Som en avslutning här så får du de olika delarna. Här ser du hur länken till ett ankare ser ut och hur ankaret i sig ser ut. Så lycka till med HTML-kodning!